Vårt uppdrag består i att arbeta för ett konkurrenskraftigt och hållbart svenskt jordbruk. Vi arbetar också med att införa EU:s jordbrukspolitik på den svenska marknaden ihop med de lagar och regler som gäller just i Sverige. Däremot jobbar inte vi med att föra fram kostråd mot konsumenter. Utan vi kan ta fram information om livsmedelsproduktionens effekter på till exempel djur och miljö. Men sen är det upp till konsumenterna att själv bestämma vad man äter.